torsdag morgon. Och klockan är 7:05 och då är det dags för Seniorpuls. Jag säger god morgon till presentatören Egil Hagberg. Seniorpuls hör ni för sista gången. Ja, inte på det sättet som ni tror nu. För sista gången vid den här tiden på torsdag förmiddagarna. Vi ska nämligen flytta nu i och med att vi gick över till en annan kanal. Ny kanal, P4 som vi nu befinner oss i. Hoppas att ni hörde det igår. Så ska vi nu flytta på Seniorpuls. Och i fortsättningen kommer Seniorpuls att återfinnas på onsdagar. Onsdagar klockan 13:05 till 14:00. Det blir alltså ett middagsprogram istället för ett morgonprogram. Och jag hoppas att det inte ska ha någon betydelse för er som lyssnar. Utan att ni lika bra ska kunna höra detta Seniorpuls ändå. Onsdagar framöver således mellan 13:05 och 14:00 ska vi... Ja, det där med tiden är nog kanske inte riktigt förresten. Det kan ju vara mellan 14:05 också och 15. Men jag tror att det är 13:05 som vi ska köra igång. Mer om det så småningom. Men för övrigt så kommer programmet att se ut ungefär likadant. Det blir alltså ganska mycket musik. Det blir ganska mycket samtal med intressanta människor. Det ska bli lite tävlingar. Och kanske vi kan presentera någon nyhet framöver här. Det är ju ett bra sätt att... göra ett program intressantare, detta att förnya det på något sätt, komma med någon ny liten tanke, en ny impuls eller en ny idé som man kan förverkliga. Vi får se vad framtiden kan bära med sig, som det heter. Och idag ska det bli musik förstås. Vi ska också ha lite mjuka gympa, precis som vi har haft tidigare program. Och så ska vi köra vår tävling Tre steget förstås. Och så ska ni få träffa Astrid Johansson, en intressant person som ni har mött tidigare här i Radio Jönköping, kanske inte i Seniorpuls, men i andra sammanhang. Astrid var med oss igår när vi invigde den nya kanalen, och då passade jag på att prata lite grann med henne. Vad ska vi börja med för musik idag? Ja, varför inte Pat Boone, som väl många känner igen. I'll be home. I'll be home. My darling, please wait for me. Wait for me. We'll stroll along together. Once more our love will be free at the corner drugstore. Each Saturday we would meet. We would